Hej och välkomna till Landet Lär. Jag heter Sara Uddmar och jobbar på Landsbygdsnätverkets kansli. Och de här webbinarierna körs live på tisdagar klockan 12. Idag ska det handla om unga i landsbygder och om hur de upplever sin delaktighet i samhället. Dagens föreläsare är Ylva Saarinen som har skrivit en rapport om detta på uppdrag av Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor, MUCF. Vi spelar in det här avsnittet och du hittar det senare idag på vår webb, landsbygdsnätverket.se/landetlar. Där hittar du också information om kommande avsnitt. Nästa webbinarie blir om 3 veckor. Och då är det forskaren Malin Rönnblom som föreläser om hur normer och maktrelationer påverkar förutsättningarna för landsbygdsutveckling. För dig som sitter med läsplatta eller mobil så funkar det bäst att använda Adobe Connects app för att följa webbinariet. Och om du sitter vid en dator så är det bäst om du har fast internetuppkoppling. Och om någonting skulle börja strula under tiden så brukar det lösa sig om du går ur programmet och sen går in igen. Vi har en chatt som ni såg i början. Den kommer strax tillbaka. Det finns också en chattmoderator som samlar in alla era frågor under föreläsningen och så tar vi dem efteråt. Och vi kommer hålla på till klockan 12:15 idag. Jag ska alldeles strax släppa in dagens föreläsare, men först vill jag veta lite mer om er. Jag ser att ni är många som tittar och jag vill veta var ni finns i Sverige just nu. Och då ska ni alltså klicka i 2 alternativ. Ni ska välja mellan Stockholm, Göteborg, Malmö, annan stad, tätort eller landsbygd. Och så ska ni också kryssa i om ni finns i Norrland, Svealand eller Götaland. Vi ska se här, tickar det in. Ganska många i Norrland ser jag. Annan stad är det många som befinner sig i. Ganska bra spridning ändå skulle jag säga. Jättekul att ni är så många som har hittat hit. Vi tror att det blir en väldigt spännande föreläsning med Ylva snart här. Vi ska se. Ja, men annan stad och Norrland verkar vara de som flest verkar ha kryssat i. Då tycker jag faktiskt att vi släpper in dagens föreläsare. Jag säger välkommen till Ylva Saarinen. Du är med oss, Ylva. Jajamän. Hej! Vad roligt att få vara här. Jag har sett fram emot det här liksom i flera veckor. Ja, jättekul att ha dig här, Ylva. Du har alltså på uppdrag av MUCF tagit fram den här rapporten om ungas sociala inkludering. Och du har en licentiatexamen i ekonomisk geografi och du har också många års erfarenhet av analys och utvärdering av nationell politik, ofta med fokus på genus och intersektionalitet. Det stämmer. Jag ska också säga innan du kör igång Ylva att det går bra att ladda ner Ylvas presentation. Det kommer snart upp ett litet fönster för det. Då gör du så att du går till det fönstret och så där det står ladda ner filer. Och så markerar du filen och trycker på download file. Och där finns också hela den här rapporten att ladda ner för den som vill göra det. Om du känner dig redo Ylva så tycker jag att vi kör igång. Ja. Ja, jag kommer ju att prata om den här rapporten, Vilka ska med? Ungas sociala inkludering i Sverige, som jag har gjort på uppdrag av Myndigheten för ungdoms- och civilsamhällesfrågor. Och jag tänker att det första som man brukar fundera på när man pratar och nämner social inkludering, det är ju så här, vad menar vi med social inkludering? Och vad skiljer det från till exempel integration? Och då vill jag bara börja med att säga att det finns ju en stor internationell diskussion om social inkludering, både liksom i politiken och inom forskningen. Och jag kommer inte att gå in på den, men är ni intresserade av den så finns det lite grann i rapporten. Däremot så kan jag säga att vi vilar emot forskaren Curran, och utifrån det så definierar vi ett inkluderande samhälle som ett samhälle där alla känner samhällelig tillhörighet, har möjlighet att engagera sig i olika aspekter av samhällslivet, alltså delaktighet,
har möjlighet att aktivt delta i och påverka beslutsprocesser som rör deras egna liv och samhället i stort. Sen är det också nödvändigt att ha tillgång till resurser, både i form av samhällsservice och kommersiell service, men också i form av socialt stöd och sociala relationer och det som man får, det stöd och det möjligheter och glädje som man får genom att ha sociala relationer med andra människor. Men det är också viktigt att komma ihåg att i ett inkluderande samhälle så värnar man människors rättigheter, olikheter och värdighet. Och samtidigt som man synliggör olika diskriminerande strukturer och praktiker och motverkar dem. Så ja, som ni hör, det här är väldigt brett och kanske lite fluffigt. Men som sagt, det finns en jättestor diskussion och väldigt många politiska initiativ, både nationellt och internationellt inom det här området. Idag så kommer vi inte att prata om allt det här, utan närmare bestämt en del av det. Alltså tillhörighet. Innan jag går in på det så tänker jag också kort berätta, vad baseras den här undersökningen på egentligen? För det brukar man ju vara intresserad av. Och dels så är det här en ganska stor fokusgruppstudie, alltså kvalitativ metod. Jag har gjort fokusgrupper med unga i åldern 17-23 år. Totalt 12 fokusgrupper fördelat på storstad, mellanstorstad, landsbygd och glesbygd och olika typer av områden. Så kallade utsatta områden, ej utsatta områden och även ett privilegierat område. Och de här har diskuterat på de olika temana inom social inkludering i 3 timmar per fokusgrupp. Det brukade vara mellan 5 och 7 deltagare i fokusgruppen ungefär. Så där har vi ett stort kvalitativt material om hur unga själva pratar om social inkludering, ja, inom de olika temana för social inkludering och vad det betyder för dem. Vi har också ett kvantitativt material baserat på den så kallade ungdomsenkäten. En enkät som går ut till unga i hela Sverige med ett representativt urval i åldern 16-25 år. Så det här gör ju att man kan generalisera lite olika mycket från resultaten. När jag visar diagram, då baseras det på enkäten. Så det är ju generaliserbart till unga i hela landet. När jag visar citat eller så här tycker och tänker unga, så baseras det på fokusgrupperna. Och det är ju just precis de unga som vi har pratat med som säger de sakerna. Jag kan inte säga att det är generaliserbart till resten av landet. Men däremot så kan man använda det som en förklaring till vad statistiken betyder och nyansera den på olika sätt. Så, ja, det var det. Då kör vi igång, tycker jag. Tillhörighet. Och till att börja med så kan man ju fråga sig, känner unga tillhörighet till samhället? Att de är en del av samhället? Och den frågan ställde vi i enkäten. Generellt sett så, ja, knappt hälften av de unga i riket säger att de är inkluderade i Sverige som land. 46% i riket, och det är lägre i landsbygder än i övriga områden. Både så kallade utsatta områden och ej utsatta områden i städer. Vi har även ställt frågor om man är inkluderad i sitt bostadsområde eller i sin kommun. Och där kan vi inte se några skillnader mellan olika områden, men däremot så ja, något större andel, 47%, uppger att de känner sig inkluderade i sitt bostadsområde, och något färre, 40%, uppger att de är inkluderade i kommunen. Så ja, oavsett geografisk nivå så kan vi säga att någonstans mellan 40% och 50% av de unga upplever att de är inkluderade där de bor. Vi ställde också frågan om de unga känner att de behövs i det svenska samhället. Och där var det ungefär hälften av de unga, 52% i riket, som uppgav att de känner att de behövs i samhället. Även på den frågan är andelen lägre i landsbygder än i både städer och utsatta områden. Och nu vänder vi blicken mot fokusgrupperna, och vad säger då unga om tillhörighet? Här
finns två citat. Dels ett citat från en kille från ett så kallat utsatt område. Han säger: de kommer hit bara för att de vet eller att de hör det medierna säger. Allt är skitdåligt här och man är inte trygg här. Men det är tvärtom. Jag är tryggare här än vad jag är i stan till exempel. Jag har också ett citat från ett par tjejer från glesbygden. En ort i en glesbygd som diskuterar och säger att alltså, jag känner mig hemma i Sverige, jag känner mig som en svensk. Men ibland känns det som att, ja det gör det ju, men alltså de glömmer bort oss. Ja det känns så orimligt här. Och det där är två teman som kommer upp när unga i både utsatta områden och landsbygd och glesbygd diskuterar känslan av tillhörighet till platsen de bor på och riket och regionen. Däremot kommer det inte alls upp på samma sätt bland unga i städer i utsatta områden och privilegierade områden. De diskuterar det på ett annat sätt. Men generellt sett, om man börjar titta, men hur beskriver unga sin tillhörighet? Vad är det som skapar en känsla av tillhörighet? Så kan man säga att något som skapar tillhörighet och stärker känslan av tillhörighet är att ha en hemkänsla i bostadsområdet där de bor på. Och det var det liksom ingen skillnad mellan unga i olika områden. När vi pratade med dem under fokusgrupperna så berättade de oavsett område att de flesta i alla fall att de trivdes bra där de bodde. Det fanns en gemenskap i området och det skapade en tillhörighet. Och särskilt så var det många i orter som kanske av andra, där de unga också berättade att andra inte riktigt tyckte att deras område var så bra. Alltså att orter där det fanns negativa rykten om området. Där de också pratade om att ja, fast det är bra här, vi trivs här. De andra säger att det är dåligt, men det är inte det. Så det här att ha en hemkänsla i området verkade väldigt viktigt. Och det byggde mycket på de sociala relationer som man hade. Och hade hunnit skaffa sig när man växte upp i området. Någonting annat som också stärkte känslan av tillhörighet var att ha andra gemenskaper som man kände att man hörde till i, olika föreningslivet till exempel, olika aktiviteter. Och där fanns det ju också unga som berättade om i just de här orterna där de själva sa att orten hade dåligt rykte, så engagerade de också sig, inte alla såklart, men det fanns unga som i alla fokusgrupperna i de orterna där de själva uppgav att de hade dåligt rykte, som engagerade sig för sin ort och försökte förbättra. Till exempel genom att organisera event på orten där de bodde, göra aktiviteter på olika sätt. Både som ett sätt att göra det trevligare att bo där, att det hände mer saker, men också som ett sätt att visa för omgivningen att det är mycket bättre här än ni tror. Och den här negativa bilden av området, det var också någonting som, även om det för vissa gjorde att man liksom slöt sig samman och engagerade sig för sin ort, så var det ju, gjorde inte det för alla. Alla berättade ju inte det. Samtidigt som det för en del hände och för en del inte hände, så var det ändå så att man också pratade om andras negativa bild som någonting som gjorde att man lite grann tvivlade på om andra såg en själv och de som bodde där som en likvärdig del av en regional och eller nationell gemenskap. Och det var ganska viktigt för dem. De berättade om flera olika händelser i det vardagliga livet där det här gav negativa konsekvenser för dem i deras vardag. Att orten hade dåligt rykte och att folk trodde att det var dåligt där de bodde och att det också då smittade av sig på dem på något sätt. Att de var dåliga för att de kom därifrån. Andra saker som också gjorde att liksom känslan av tillhörighet minskade var att de beskrev att det var en låg representation av dem. De
tyckte att andra glömde bort att de fanns, de såg aldrig sig själva i andra sammanhang. Som att de inte räknades med i gruppen unga. Och de pratade också om att det var sämre där de bodde än vad det var på andra platser och tog många olika exempel. Och det här upplevdes som orättvist. Och det skapade också en känsla av att vi är inte en likvärdig del för vi har det så mycket sämre än de andra har det. Jag tänkte raskt gå över till lite lärdomar och insikter från det här. Det finns ju otroligt mycket mer i rapporten, så jag hoppas att ni laddar ner och läser den. Men lärdomar och insikter, nu bygger jag inte enbart på den här delen av tillhörighet, utan också lite grann på andra delar. Generellt sett, så det vi kan se utav fokusgrupperna är att de unga som deltog i fokusgrupperna beskriver att det finns en upplevelse av vikande engagemang. Och det här är en känsla som man delar både i landsbygder och glesbygder och utsatta områden. Men vi såg inte samma känsla, eller åtminstone så beskrevs den inte av de unga som vi pratade med i städer som inte kunde kategoriseras som utsatta. Men det fanns liknande utmaningar. Och de handlade dels om ett vikande engagemang där de bodde, att de såg att, eller upplevde att det hade varit ett större engagemang i orten och för orten och saker och ting som, alltså att det organiserades mer saker när de var yngre. Men nu i takt med att de hade blivit äldre så fanns det färre saker att göra och det hände färre saker. Och det här var kopplat också till en känsla av att det har blivit sämre under den tid jag har bott där. Och vi får komma på att det här är ganska unga personer. De var 17-23 de flesta av dem. Och de har sett att det har blivit sämre och att det fanns, det var bättre tidigare. Nu är det sämre och vi tror att det kommer att fortsätta bli ännu sämre om vi inte gör någonting. Och det var flera som började diskutera det här med vill jag ha barn här? Vill jag utsätta mina barn för att växa upp på det här stället? Men de pratade också om att det hade varit en jättefin plats att växa upp på och att de själva hade haft en fin barndom och många ville också bo kvar där de bodde. Och det var en slags spänning i det här mellan så här, tror vi att det kommer att fortsätta att bli sämre och då kanske man behöver flytta eller ja, ge upp om den egna orten helt enkelt. Eller tror vi att vi kan vända det här kopplat då till en tilltro att man liksom vill bo kvar. Och det var ganska många som ville bo kvar. Det vi också såg i en gemensam nämnare för i de fokusgrupper som vi gjorde i landsbygder och glesbygder och utsatta områden var att man hade en misstro mot de offentliga aktörerna och då särskilt kanske kommunen men i viss mån andra aktörer också. Där man inte trodde att de hade kompetens för sitt uppdrag. Och man trodde kanske inte att de riktigt ville en väl eller åtminstone förstod hur de kunde göra det bra för kommunen och för de som bodde i kommunen eller den egna orten. Man tvivlade på deras välvilja och man tvivlade på deras kompetens. Och man trodde heller inte att de var intresserade av att veta vad de som bodde i orten tyckte om olika saker. Och i alla fall inte intresserade av att göra någonting åt det. Och de tog också många olika exempel på saker och ting som de själva tyckte var sånt som liksom visade att de här offentliga aktörerna faktiskt var dåliga. De många beskrev också en brist på mötesplatser. Och den här bristen på mötesplatser berodde ju på lite olika saker. I landsbygdsorten och glesbygdsorten så pratade de många om att när man blir lite äldre så finns det inga mötesplatser längre. Och det berodde då främst på att det faktiskt inte fanns några. De som fanns var för yngre barn. Och i viss, när det fanns sådana som var öppna för även lite äldre unga så tyckte de ändå inte att de kände sig välkomna där för att det liksom var en plats som var som kändes som att den var för yngre även om den inte liksom i beskrivningen av sig
var bara för yngre, men liksom det sociala klimatet var att de var för gamla. Och det här pratade de ju då om lite olika konsekvenser som det där gav för dem i vardagen, till exempel att behöva liksom, även liksom mjukstarta vänskapsrelationer genom att hänga hemma hos varandra eller hänga utomhus i centrum. I de utsatta områdena så där var problemet, enligt de unga själva i alla fall, inte att det inte fanns den här typen av mötesplatser, men att mötesplatserna redan var liksom, inom citationstecken, ockuperade av en viss grupp killar, och det gjorde att andra grupper av killar och tjejer och andra kön rymdes inte. De kändes inte välkomna och accepterade att vara där. Och sen återkommer vi också till det här som jag pratade tidigare om, tvivlet på om andra ser dem som en likvärdig del av en nationell eller regional gemenskap som också delades mellan unga i de här olika orterna. Och det var dels, som jag nämnde då, en fråga om representation och dels en fråga om likvärdig utformning. Man tog många olika exempel på vilka sätt det var sämre där de själva bodde än på andra platser. Så avslutningsvis så skulle jag vilja säga, men det finns några saker som man kan göra för att stärka ungas tillhörighet. I alla fall om vi utgår ifrån de problem som de unga i fokusgrupperna har beskrivit och vad de själva ser att man skulle kunna göra åt det. Till en början så skulle jag vilja säga att det är viktigt att stödja ungas egen organisering, i och med att det verkar vara så otroligt viktigt för tillhörigheten. Sen kan vi också säga att alla orter är bra på sitt sätt. Prata inte om orter som att de är dåliga. Och här kan man ju också börja ifrågasätta det här att överhuvudtaget prata om utsatta områden. Att man kanske ska hitta andra begrepp att beskriva de här områdena. Ytterligare en sak, undersök behoven. Vad behöver de unga? Vad säger de själva att de behöver där du bor? Och se om det går att tillfredsställa på något vis. En grupp som vi såg till exempel var unga som går i gymnasiet, att det var svårt att inte ha ett gymnasium där man själv bodde. Och svårt på lite olika sätt beroende på vilket område man bodde i. Avslutningsvis så gör det rimligt att bo där de här unga bor och gör dem synliga. Det här är ju återigen frågan om likvärdig utformning och representation. Jag skulle kunna fortsätta prata om det här jättelänge. Det är ett superspännande område. Jag hoppas att ni vill gå in och läsa rapporten. Och har ni några frågor så kontakta mig gärna. Här ser ni min kontaktadress. Och det finns alla möjligheter att till exempel så har vi en föreläsningsturné här under våren där ni kan komma och titta på någon och delta i något föredrag som jag håller om det här. Och då kan vi ta upp andra ämnen också än just tillhörighet som var fokus idag. Mer information finns om det på MUCFs hemsida. Så ja, det var det jag tänkte säga. Tack så mycket. Tack så mycket för det, Ylva. Jättespännande att höra. Och om ni har frågor direkt nu så vill jag inte att ni mailar dem till Ylva, utan att ni skriver dem i chatten här nedanför såklart. Vi vill ha en så bra frågestund som möjligt. Vi har 20 minuter på oss ungefär så du ska få lite frågor, Ylva. Vi ska se här. Det börjar rassla till och ni får gärna fortsätta och ställa alla frågor som ni undrar. Vi börjar med en här. Vi ska se, det var en person som skrev att hen missade kanske i början där. Men de här ungdomarna, är det alla ungdomar eller endast ungdomar med utländsk bakgrund? Jättebra fråga. Och det här är ju en sak som liksom skiljer kanske social inkludering från om man till exempel pratar om integration. Att här har vi tittat och pratat med alla ungdomar. Både unga med utländsk bakgrund, unga med svensk bakgrund, unga med och utan kontakter med socialtjänsten, unga med och utan olika typer av funktionsnedsättningar, olika sexuella läggningar, könsidentiteter. Vi har olika socioekonomisk bakgrund. Vi har gjort en stor ansträngning för att få en stor bredd av olika erfarenheter och bakgrunder. Och
Jag tycker att vi har lyckats med det ganska bra. Så det här handlar om, ja, vi försöker göra ett tvärsnitt av unga som bor i Sverige oavsett var de är födda någonstans. Jättebra. Vi har en till fråga här. Hur definierades landsbygd och stad i undersökning? Är det storstäder det handlar om eller även småstäder? Ja, och här har vi utgått ifrån Jordbruksverkets definition. Vi har dels gjort fokusgrupper i en storstad och dels gjort fokusgrupper i två mellanstora städer. Så det är de som vi kategorierar som stad. Så har vi också gjort fokusgrupper i en ort som följer Jordbruksverkets definition av landsbygd. Det här urvalet föll på en så kallad traditionell bruksort. Och en ort som enligt Jordbruksverket klassas som glesbygd. Och vi har även gjort en spridning i Sverige utifrån liksom norr och söder. Så det är tydliga definitioner det handlar om. Ja, och det är ganska svårt att läsa upp dem där för det är ganska tekniskt. Men gå in i rapporten och titta, det finns väldigt tydligt definierat. Yes, och den finns ju att ladda ner här nedanför så att det är jättebra. Det finns massa matnyttigt där. Vi ska se, vi har en annan fråga här. Vad har den urbana normen för roll i de resultat som finns i rapporten? Vad spännande att du frågar det. Ja, jag tror att det har en ganska stor betydelse. Den urbana normen, alltså en norm handlar ju om vad som är dels anses vara normalt, vad man förväntar sig. Hur man förväntar sig att någonting ska vara. Men också någonting om vad som är eftersträvansvärt. Vad vill man, vad tänker man som samhälle att man vill uppnå för någonting. Alltså det som är eftersträvansvärt, det bästa. Och den urbana normen är ju ett sätt att synliggöra någon slags förväntan om att alla ska bo i det som vi klassar som städer. Och att det är någon slags utgångspunkt för vad som är både normalt och det man utformar saker och ting utifrån. Så att det är förutsättningar i städer som saker och ting anpassas efter. Och det vi kan se i den här studien det är ju att unga som inte bor i städer som liksom stämmer överens med den här urbana normen, de upplever att eller i alla fall beskriver de att de inte känner tillhörighet riktigt i samhället. Det känns inte riktigt, de känner sig inte behandlade som andra. Och det, så är det ju liksom i det här området tillhörighet som vi har pratat om idag. Men vi kan ju också se det inom de andra temana i rapporten. Och det finns stora gemensamma nämnare mellan hur unga i så kallade utsatta områden i städer och unga i landsbygder, unga i glesbygder beskriver den här liksom glappet i tillhörighet som vi inte kan se bland unga i både mellan stora städer och stora städer i ej utsatta områden. Och där, eftersom det är så tänker jag att den urbana normen är någonting som är viktigt att förklara det här med. Man stämmer inte överens med idén om hur platser är. Och när man inte gör det så funkar det inte lika bra. Men det här är ju något som Malin Rönnblom kommer att prata om i nästa seminarium här inom Landet Lär. Och då tänker jag att ni ska gå in och lyssna på det, för det är ju superspännande. Och ett annat sätt att börja tänka kring hur kan man göra förhållandena bättre för unga och människor som inte är unga i olika delar av Sverige. Det finns många saker som liknar upplevelsen. Att de specifika anledningarna kanske skiljer sig åt. Men mönstren är i princip de samma. Passar det på att puffa lite för nästa webbinarium också. Får ni gärna gå in och anmäla er till där. Vi har en fråga här från Ulrika. Är det skillnad på svaren i relation till hur många det bor invånare i de glesbygder och landsbygdsorterna? Är svaren olika? Vilka slutsatser kan man dra? Jag tolkar den här frågan som att du tänker på enkäten. Och där kan man inte
ser skillnad mellan landsbygder och glesbygder. Och jag skulle säga att det här mycket väl kan bero på att vi har helt enkelt inte tillräckligt många svarande i glesbygdsområdena för att kunna göra en egen analysgrupp av dem. Utan de grupper som vi klarar av att analysera med tillförlitligt resultat i studien, det är unga i städer, unga i utsatta områden och unga i landsbygd och glesbygd, alltså de som inte är i städer. Och det här är ju såklart en brist om man vill se skillnader mellan unga i landsbygder och unga i glesbygder. Men det man kan ta med sig i alla fall är att när vi visar staplar för unga i landsbygd så finns det en liten, liten andel unga i glesbygd med här. Men huvudsakligen så är de här resultaten vad gäller unga i landsbygd så handlar det just om unga i områden som uppfyller Jordbruksverkets definition av landsbygd. Så för att veta hur unga i glesbygder har det så kanske man skulle behöva göra en egen studie och fokusera särskilt på att få in en större andel svar från just unga i glesbygder. Nästa rapport kanske får handla om det. Absolut. Vi ska se här. Ni fortsätter ställa frågor. Jätteroligt. Vi har en fråga från Anna. På vilket sätt var det svårt att inte ha ett gymnasium där man bodde? Ja, vad spännande att du tar upp den frågan. För det är en av de saker som jag själv tycker är bland det mest intressanta i den här rapporten. Och vi hade inte med det som en fråga i enkäten. Det var något som seglade upp under fokusgrupperna när vi faktiskt var ute och pratade med de unga själva. Och i både landsbygd och glesbygd och de utsatta områden som vi var i så beskrev de unga att de hade inte tillgång till gymnasieutbildning där de bodde. De behövde resa. Och beroende på var man bodde så behövde man resa olika långt. Men de som i landsbygdsorter så behövde de pendla under lång tid för att komma till gymnasiet. Och det upplevdes som väldigt jobbigt, både för att kollektivtrafiken inte upplevdes vara tillräckligt bra och för att man fick mycket väntan. Folk blev väldigt trötta och de var tvungna att sluta med sina fritidsaktiviteter för att kunna, liksom, ja men de satt på bussen fram och tillbaka till skolan då när de egentligen skulle ha spelat fotboll eller någonting. Så det var tärande att behöva åka på det där sättet, tyckte de unga i alla fall. I glesbygdsorten där var det så pass långt till gymnasiet att de unga där de flyttade istället hemifrån i 15-16 års åldern för att börja gå gymnasiet. Och där var det ju också olika, men vissa unga kanske tycker det är roligt att flytta hemifrån den åldern, andra gör det inte. Och de som inte tyckte det var roligt, de berättade att det var liksom, man blev det sociala sammanhanget där man bodde försvann lite grann. Och det var liksom stressigt att bara kunna träffa sin familj och de som bodde kvar på orten över helgerna. Och helgerna blev också korta av att man liksom skulle resa långt fram och tillbaka till hemmet. Och de pratade också om att för vissa kan det här bli en ekonomisk fråga, att det är dyrt att flytta hemifrån. Och att inackorderingsstöden inte alls upplevdes vara tillräckligt höga för att bekosta det kostar att liksom ha en egen bostad och de extra kostnader som kommer av att man inte kan äta med sin familj utan måste laga mat själv och köpa mat själv. Och för de som inte har så mycket pengar så kan det här vara liksom svårt att ha råd med. I de utsatta områden som vi var i, där var ju restiden kortare till att hitta ett gymnasium. Även om de inte hade sin egen ort så fanns det liksom i en... Det var inte så långt, men de behövde resa utanför sin egen ort. Och de gymnasier som de kunde gå i, enligt dem själva i alla fall, det var gymnasier som låg i områden som med högre socioekonomisk status. Så där kände de sig inte trygga. Och det var något tema som var väldigt, väldigt tydligt. Att så fort vi åker utanför antingen vårt eget område eller vårt eget område och andra områden som liknar vårt eget område. Och här förhöll de sig lite olika de unga. Så fort vi åker utanför det till något annat område så känner vi oss inte trygga. Och det var precis det ordet de unga själva använde, trygga. Att de kände att de blev, andra såg ner på dem. De kände sig trakasserade. De kändes utsatta socialt på olika sätt. Och det var unga i fokusgruppen som berättade att ja, men,
de hade gått i gymnasiet i en sån där som de tyckte finare område, men slutat igen för att det var så otryggt och jobbigt att gå i den skolan, i den sociala miljön som var där. Så hon var så här, men om jag hade haft ett gymnasium här istället där jag kände mig trygg, då hade jag nog aldrig hoppat av gymnasiet. Så jag tänker den här gemensamma nämnaren av att man av olika anledningar så är det svårt att inte ha ett gymnasium där man bor, och att det här kan bidra till att liksom göra högre trösklar för att gå gymnasiet. Det är något som är gemensamt som jag tänker att vi behöver lyfta upp. Och där är ju också en viktig sak, liksom, vad kan det offentliga göra för att stödja unga att kunna gå gymnasiet? Och kanske titta lite särskilt på unga just då som inte har ett gymnasium där man bor, som faktiskt har ökade utmaningar jämfört med unga i städer. Yes, vi ska se här. Vi har många frågor, så vi ska försöka hinna med så många som möjligt under tiden här. Vi har en fråga från Jenny. Skiljer sig svaren åt mellan killar och tjejer? Ja, i vissa fall och i andra fall inte. I enkäten så har vi uppdelat alla svar på kön. Och på de här frågorna om tillhörighet, där kunde vi, som jag visade in tidigare, där kunde vi inte se någon signifikant skillnad mellan killar och tjejer. Men när vi kommer till andra områden, då finns det både mellan, ibland är det liksom de signifikanta skillnaderna mellan olika områden, ibland är det mellan olika kön, ibland är det mellan både kön och områden. Om man tittar på det område som handlar om sociala relationer till exempel, där kan vi se att skillnaderna i mycket stor utsträckning beror på kön. Vi hade till exempel en fråga om man är bekymrad eller orolig för någon, vem kan man söka stöd hos då? Och, alltså vem man söker stöd hos och vem man vill söka stöd hos. Och 15% eller 14% av de unga sa att de inte sökte stöd hos någon. Det var ingen som de kände att de kunde eller ville prata med när de är oroliga eller bekymrade. Och det här var mycket, mycket högre bland killar än bland tjejer. Och det tänker jag är något som vi skulle behöva ta på allvar. Att det är så pass många som inte känner att de kan eller vill anförtro sig åt någon. Och under fokusgrupperna så kom det här upp vid flera olika tillfällen. Då beskrev de unga, både tjejer och killar, som inte anförtrodde sig åt någon. Att det berodde på att de inte anförtrodde sig var att de inte litade på att någon överhuvudtaget skulle kunna hålla tyst om deras förtroende. Och då blev det för riskabelt att berätta om det som de hade på hjärtat. Yes, vi går raskt vidare här. En fråga från Emily. Diskuterades vad som hade försvunnit, nedmonterats? Var det föreningsliv som hade dratts tillbaka eller vad nämndes? Det var lite olika. Dels så, ja, föreningslivet var en sak. Man upplevde att sport, där, i den här glesbygdsorten till exempel, där sa man att sporter som fanns tidigare finns inte längre. Och det var ju också så där att det enda man kände att man, eller det enda de unga kände att de kunde göra på fritiden egentligen var att sporta. Det fanns inte så mycket andra aktiviteter. Det var sporta eller liksom hålla på med LAN. Och där hade liksom antalet sporter som man kunde hålla på med hade minskat. Men det var ju också andra typer av träffpunkter. De pratade om liksom ett kommersiellt ställe där man hade kunnat träffas tidigare som inte hade, liksom, det fanns inte ekonomiska möjligheter att upprätthålla det. Så det hade läckt ner och då fanns det inte längre någon mötesplats för äldre och unga, vilket de hade haft tidigare. De pratade också om olika event som hade skett på orten tidigare som hade drivits av olika eldsjälar men som nu inte längre skedde för att de eldsjälar som hade drivit det hade blivit trötta och ingen hade tagit över. Så ja, man pratade ju också om alltså offentlig service som liksom inte längre fanns. Det var ju liksom exemplet i den här bruksorten till exempel. De hade haft en gymnasieskola tidigare men sen hade det liksom blivit för litet underlag så då hade den slagit igen och så fick de pendla istället. De hade någon gymnasieutbildning kvar, alltså något, jag tror att två nationella program
Men det finns ju 18 program, så de som inte ville gå något av de två programmen behövde pendla. Och de såg ju också att det fanns liksom färre andra alternativ och aktiviteter som brukade organiseras av ungdomar och med ungdomar tidigare organiserades inte längre. Så de liksom, traditioner bland ungdomar att göra saker tillsammans i bygden liksom försvann, tyckte de. Och liknande saker kunde man ju också se i de så kallade utsatta områdena. Där pratade de mycket om vuxenengagemanget som de tyckte hade gått ner. Att de vuxna tidigare engagerade sig mycket mer och nu gjorde de inte det längre. Men de såg också mindre offentlig service. Sen är det här deras upplevelse. Vi vet ju inte hur det är egentligen. Alltså jag har inte gått ut och tittat och undersökt hur det faktiskt ser ut nu och hur det faktiskt var tidigare. Utan det här är de ungas bild av hur det har utvecklats. Yes, vi ska försöka hinna med någon fråga till här. Vi har en från Mohammed. Hur bjöds ungdomarna in till fokusgruppen? Ja, vi kan börja med den. Ja, vi samarbetade med olika kommuner huvudsakligen. Så till en början så utgick jag från Jordbruksverkets definition och valde ut ett antal olika kommuner som överensstämde med de här kriterierna och kontaktade dem. Jag vände mig för det mesta till kommunväxeln för jag känner inte folk i de här olika kommunerna och bad dem att slussa mig vidare till rätt person som har koll på liksom, unga som bor i den kommunen. Och ofta så fick jag prata med någon liksom fritidschef eller kultur och fritids eller fritidsgård som liksom slussade vidare till någon så här, ofta liksom fritidsledare, fritidscoach eller liknande. Och i de kommuner där man inte hade det så fanns det ändå någon som ändå hade lite ansvar för ungdomsfrågorna eller för yngre unga eller hade lite koll på ett eller annat sätt. Och den personen samarbetade jag med och vi tog fram en inbjudan och den personen hade lite koll på unga på den orten och jag bad tydligt och förklarade syftet med fokusgrupperna och bad om att vi skulle få en stor spridning av olika typer av unga. Vi ska inte bara få elevrådsordföranden och vi ska heller inte bara få dem som är de som har det allra svårast, utan vi ska få en bred representation av olika grupper av unga. Och då satte de upp lappar och liksom bearbetade unga som de kände till och skapade, liksom bjöd in till en sån här träff. Vi hade vissa fokusgrupper som var könsseparerade, antingen för killar eller tjejer, och andra som var liksom öppna för alla kön. Ja. Yes, vi ska se. Vi hinner med en snabb fråga här från Ellen. Hur vet ni att detta handlar om idéer, en urban norm och inte om faktiska, praktiska förutsättningar? Och då menar om brist på satsningar i landsbygd, indragna kulturinstitutioner etc. Alltså jag tänker att det är inte antingen eller, utan det är ju, den urbana normen tänker jag också är en anledning till att de praktiska förutsättningarna blir sämre. Att beslut och prioriteringar utformas för att passa den typen av orter som stämmer överens med den urbana normen och orter som inte gör det, då funkar det mycket sämre för dem. Och så finns det inte, på grund av att det funkar sämre på olika sätt, så finns det inte utrymme att ha den här typen av service som de unga vill ha. Och också, liksom, det finns en forskare som heter Lotta Svensson till exempel som har forskat om ungas syn på sin ort, och hon menar ju att den här hon kopplar ju den urbana normen till liksom hur fint det anses vara att bo där också, och att det anses bland de unga själva i mindre orter oattraktivt att bo där, så att om man ska vara liksom en lyckad människa så måste man flytta till ett annat ställe, så att man liksom driver iväg unga nästan genom den här bilden av vad man ska göra för att vara lyckad. Och när du flyttar folk så bidrar det också till att det blir liksom sämre förutsättningar, sämre skatt, alltså minskat skatteunderlag och sådana saker. Så jag tänker att det är inte antingen eller, utan det är väldigt nära sammanbundet. Yes, och det var faktiskt alla frågor vi hinner med till dig, Ylva. Jag ser att det är en del av er tittare som inte har fått svar på era frågor än. Men om du vill
ställa den frågan eller om du har kommit på någon ny längs vägen här så går det bra att höra av sig till Ylva direkt. Och hennes mejladress kommer snart upp här i bild. Då säger jag tack till dig Ylva för att du kom till oss i Landet Lär. Tack så mycket och hör av er. Och så tack också till er tittare som har varit med idag. Jag ska passa på också att tipsa om nästa webbinarium om 3 veckor. Den 26 februari. Och då är det forskaren Malin Rönnblom som föreläser om normer och maktrelationer. Och hur det påverkar förutsättningarna för landsbygdsutveckling. Då ska jag tacka för mig. Men innan ni stänger av så vill jag att ni som tittar svarar på 2 korta frågor. Som är viktiga för att vi ska kunna utveckla Landet Lär. Det var allt för idag. Tack så mycket.